Idag ska vi prata om en tragisk händelse. Idag ska vi prata om en polisjakt som ledde till en 16-årings död. Häng kvar. Jag hade egentligen tänkt prata om någonting helt annat i, i dagens avsnitt. Men de senaste dagarnas rubriker om en polisjakt som ledde till en 16-årings död jag bara kände att jag måste prata om den här händelsen vad är det då som har hänt? jo, alldeles nu i dagarna så åtalades en polisman för tjänstefel och vållande till annans död den här händelsen den inträffade i en liten småstad i Sverige och den här kvällen så var det en civil polispatrull, en civil polisbil som arbetade mot trafikbrott och särskilt då med inriktning mot ungdomar på mopeder och krossar. Den här kvällen så får den här polispatrullen då syn på två ungdomar på en moppe. Vi har alltså en förare som skjutsar en kompis och det rör sig om två ungdomar. Man gör någon form av stoppsignal men ungdomarna stannar inte och man bestämmer sig för att göra ett efterföljande ganska fort efter att det här efterföljandet har börjat så väljer mopedisterna att svänga in på ett gångstråk, alltså en gångbana och polisen väljer att följa efter man har en civil polisbil men man har sirenerna på kort efter det här så sker då en olycka passageraren, den som fick skjuts kommer undan med lindriga skador men föraren utav den här moppen avlider av sina skador det är inte särskilt svårt att föreställa sig den stress som den här ungdomen måste ha känt när han blev jagad av polisbilen, jagad efter på den här gångbanan det är heller inte svårt att förstå att den här stressen och hela den här situationen att bli jagad på en gångbana sedermera också ledde till en olycka i det här fallet med värsta tänkbara utgång när 16-åringen dör utav den här olyckan hur kommer det sig då att en åklagare har valt att väcka åtal? en åklagare har alltså valt att gå vidare mot den här polismannen för tjänstefel och våldande till annans död vi återkommer alldeles strax till de här påstådda brotten jo, skälet till varför åklagaren har valt att gå vidare i just det här fallet är för att det här agerandet, efterföljandet, strider mot en proportionalitetsbedömning och försvarlighetsbedömning som varje polisman måste göra när man vidtar en åtgärd av åttonde paragrafen i polislagen så framgår följande en polisman som har att verkställa en tjänsteuppgift ska under iakttagande av vad som föreskrivs i lag eller annan författning ingripa på ett sätt som är försvarligt med hänsyn till åtgärdens syfte och övriga omständigheter måste tvång tillgripas ska detta ske endast i den form och den utsträckning som behövs för att det avsedda resultatet ska uppnås i det här ligger just de två principerna proportionalitetsbedömningen och försvarlighetsbedömningen även om det är så i det här fallet att polismannen har upptäckt ett trafikbrott så kan inte den här polismannen vidta vilken åtgärd som helst för att fånga den här brottsförövaren åtgärden som polismannen vidtar, i det här fallet då efterföljandet måste fortfarande vara försvarligt det måste vara proportionerligt även om det är så att man har upptäckt ett brott så kan man inte vidta en åtgärd eller agera på ett sådant sätt som innebär risk för olycka, risk för människoliv polismannen åtalades ju för tjänstefel och vållande till annan stöd vad innebär då vållande till annans död? Ja, vållande till annans död det regleras i tredje kapitlet sjunde paragrafen brottsbalken och där står följande den som av oaktsamhet orsakar annans död döms för vållande till annans död till fängelse i högst två år eller om brottet är ringa till böter är brottet grovt döms till fängelse i lägst ett och högst sex år vid bedömandet av om brottet är grovt ska särskilt beaktas om gärningen har innefattat ett medvetet risktagande av allvarligt slag eller om gärningsmannen, när det krävs särskild uppmärksamhet eller skicklighet, har varit påverkad av alkohol eller något annat medel eller annars gjort sig skyldig till en försummelse av allvarligt slag. Vållan till annans död är alltså ett oaktsamhetsbrott. Det är inget uppsåtligt dödande det påstås inte att det här rör sig om ett mord eller ett dråp i båda fallen då uppsåtligt brott det är ett oaktsamhetsbrott åklagaren påstår alltså inte i det här fallet att polismannen har haft avsikt att orsaka pojkens död åklagaren påstår att polismannen har varit vårdslös och hans agerande har lett till den här pojkens död och vilket agerande är det då? jo, självklart är det då det här efterföljandet att det här efterföljandet tycks ha skett på någon form av gångstråk är sannolikt en omständighet som kommer få betydelse vid prövningen av det här målet är då det här agerandet i sig unikt? är det ovanligt att enskilda poliser följer efter personer med bil då på gångbanor och cykelbanor nej, faktum är att det här agerandet med ett efterföljande på cykelbanor och gångbanor det har hänt många, många gånger allt som ofta så slutar ju dock inte i så pass tragiska olyckor som i det här fallet med dödlig utgång men att det sker efterföljanden på cykelbanor och gångbanor med polisbil det händer och det händer relativt ofta jag har själv haft mål där poliser har agerat på det här sättet jag har blivit kontaktad av personer som har berättat om liknande incidenter en polisman har många befogenheter en polisman har mycket makt en polisman har fått allmänhetens tillstånd att vidta åtgärder och ingripanden mot enskilda med det så följer ett ansvar en polisman måste alltid agera korrekt en polisman måste alltid överväga alternativa åtgärder bara om det är försvarligt får en åtgärd vidtas, bara om åtgärden är proportionerlig får åtgärden vidtas hade det varit hela världen? på riktigt, hade det varit hela världen om den här 16-åringen hade fått komma undan med ett litet trafikbrott var det verkligen nödvändigt att följa efter med en civil polisbil och sirener på på en gångbana? var det verkligen nödvändigt att jaga den här 16-åringen med risk för att en olycka skulle ske? eller som Aftonbladet skrev var det verkligen nödvändigt? att jaga den här 16-åringen till döds